Varmt välkomna till Ålands Lyceums julfest 2014. Mitt namn är Alfred Andersson och jag kommer vara er konferencier den här eftermiddagen. Och jag ber vänligen att stänga av. Jag blir faktiskt alltid lite smått livfärdig när jag hör det. Jag tycker ni är väldigt, väldigt duktiga och blir så här positivt avundsjuk. Nu har vi ytterligare avslutat en termin vid Ålands Lyceum. En termin som i vanlig ordning är präglad av väldigt mycket arbete. Ibland blir saker och ting inte riktigt som man har tänkt sig. Till exempel det här med biblioteket. Alison, jag har frågat runt lite, jag får ju inte undervisa längre. Vad är det här för typ som har en massa... Det är din Rotary-kavaj, din oran. Vad är egentligen Alison för personlighet? Och då har lärare och några andra sagt att det är en sån här otroligt strålande personlighet som kom till Åland. Du hade en liten tuff tid här i början. Men sen har spridit väldigt mycket glädje. Jag är nya studeranderådsordförande. Det har jag valt till på senaste mötet. Så jag tycker vi börjar med att ge vår förra ordförande Lukas en varm applåd för de 2 år som har suttit. Varsågod till anonym detta. Saying you'll never leave me, the touch of your hands as you catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. Kan du känna det? Skalgruset. Bara några dagar kvar till julafton och vi båda kommer att bli ostoppbara. Hur mycket har vi utvunnit? Får se. Jag fick ett papper här om det nyligen. Eukaryota svampar, Charles Darwin, cellbiologi, här. Ska vi se. Vi har 4. En barnspelare, 12. Ja, nu tänker ni väl ungdomar, varför har Kristina tagit dessa barnspelare hit? Jo, det har ju sin förklaring det, och det är ju att de kör en dinge des levens, klassisk musik. Ja, jag vet ju att ni ungdomar lyssnar ju på den här Avicii och Dubstep. Ja, jag lyssnar på som barnspel Bach och Mozart. Om
ni skulle kunna tala tyst så jag kan börja med min undervisning. Tack. Jo, förra gången så sysslade vi med integratorer. Jag kommer få min pojkmetaller. De kan läsa Narnia med hjälp av koordinataxlarna och en funktion. Torra skämt nu! Det finns alltid tid för torra skämt. Även om det är blött så går det regnperioder som jag lär ut i år 1. Och även under provperioden. Då får jag rätta prov. Det finns massor av uttryck som vi har i biologilärare. Och ett av dem är massa fyror, massa skratt. På riktigt nu då!